Tja på gott folk och välkommen till en ny vlogg. Tänkte att jag ska fortsätta berätta hur det gått med Mattes el. Ni är säkert väldigt nyfikna på hur det har gått. Och så som det ser ut just nu så har vi fått göra om lite. Jag hade gjort jättefint med kupéhärvan, hade gjort lindning, lagt om kablaget, najat det och allting. Och najning då i mitt syfte det är när man sammanhåller kablaget så att det blir mer robust liksom. Det ska inte flaxa runt och så. Jag vet att jag pratade med en efteråt att i förra avsnittet då så sa jag najning. Och i hans fall så kunde detta även innebära typ ståltråd. Det skulle jag absolut inte använda på el såklart. Jag hade ju bara pajat då. Jag vill ju bara berätta att det handlar om ett najgarn och inte något annat. I alla fall. Vi ska berätta då vad det är som är fel med elen då. Hade kopplat och gjort jättefint men har nu fått ta upp allting. Som ni ser, det är som vanligt nu. Eller ja, back to basic känns det som nu. Och det är för att jag behöver pinna om här. För att vi har beställt fel härva. Vi beställde den här härvan, eller ja, Matte beställde härvan. Då hette den Flying Lead härva Max SU. Det stod ingenting mer. Så Matte antog då att det var en härva som var standard som skulle kunna passa till hans veta. Men det visade sig att det är alldeles för få ledningar i den här härvan. Då kom vi fram till att det här är en streethärva. Och varför vi kom fram till det är för att streethärvan har inte lika många outputs. Och det finns bara tändspolar och spridarsignaler för en 6-cylindrig motor. På en Veta har du till en 8-cylindrig. Nu hade det kvittat i detta fallet, men alla extra outputs saknar jag Matte nu. Eftersom att, ja, det fanns inte i den här härvan helt enkelt. Och jag kom ju fram till det att det hade varit helt omöjligt att bygga klart Mattes bil på den här härvan. Det hade helt enkelt inte gått. Allt jag har gjort, ritat upp, skrivit i boken, alltså det kan jag ju hutta. Så jag får börja om helt enkelt. Men fördelen är att jag gör bara om kupéhärvan. Den härvan som jag har påbörjat i motorrummet kan jag fortfarande använda eftersom att det är den här skarvkontakten som vi använder i kupén. Så att det är väldigt smutt. Det är sånt här som kan hända när man bygger bil. Det är ingen dans på rosor utan du kan ha lagt din själ i någonting och gjort någonting väldigt, alltså så att du blir nöjd liksom och du känner att nej, men nu får det vara bra. Och så kan det bli att du får göra om det för att det varit fel ändå. Shit happens som sagt. Nu vet vi att man ska vara extra noggrann med vilken härva man beställer. Vi har ju hur mycket som helst att visa er. Ska ju lacka S14 om 2 veckor också så att behöver vi förbereda den för lack alltså. Men Matte vill ju starta sin motor så eftersom att jag startar min så blir han lite så här, jag måste starta min också. Så att jag förstår han och därför ska vi försöka hjälpa han så gott vi kan. Men jag ska pinna ut här, hämta den nya härvan då. Vetans härva som han har beställt hem. Har kommit till posten så jag ska hämta ut den. Sen åker vi ut till garaget tänkte jag. Så jag kan visa hur långt jag kommit på den resterande motorhärvan. Jag hämtar paketet sen drar vi ut till garaget. Då var vi ute i garaget. Finally. Det är inte så ofta man kommer ut här och det är ljust faktiskt. Man jobbar så himla mycket utöver bilen då. Så då har vi lillnissen som jag håller på att provpassa bodykittet lite bättre. Tänkte jag ska visa det i en senare vlogg. Det blir inte i denna. Alldeles för rörigt och för mycket grejer i samma vlogg. Utan att vi har det lite så här uppspesat liksom. Men jag kan bara visa lite snabbt och sneak peek då. Den här i och för sig var ju väldigt bra från början. Men jag håller på att fila lite i hörnen. Den som sitter här nu, den visar jag ju. Om ni kommer ihåg mitt allra första avsnitt så minns ju hur kaos det var. Då kunde jag flaxa med den och allt möjligt. Men nu sitter den. Det brukar aldrig sitta eller passa bra när man kör på eftermarknadsgrejer. Så är det bara. Men som sagt, då ska jag visa er elen då. Det är ju därför vi är här. Sanningen är den att jag har inte gjort så himla mycket. Det jag har gjort är att jag börjat linda och koppla till spridarna då. Och det är ju väldigt enkelt. Det är bara att skarva på kablarna. Och ni undrar kanske varför det är sån här orange skydd om. Och det är faktiskt värmetålig tejp. Så att den här tål ju, jag tror det var uppemot 250 grader om jag inte missminner mig. Finns att köpa på eBay, Amazon. Jag skulle kunna länka den till er i beskrivningen så att ni som är intresserade av att köpa den här typen av tejp kan göra det då. Den är jäkligt schysst i alla fall. Och varför jag har valt att linda om kablaget först med det här, det är för att
Det blir sjukt varmt i ett motorrum. Jag tror folk ofta glömmer bort det. Eller ja, alla glömmer väl inte bort det. Men det finns ändå väldigt många som kan glömma bort hur varmt det blir i ett motorrum. Och oftast så är det ju det att ja, men man har ju en fläkt och det vispar och det kyler väl lite. Men ofta kan det ändå bli så att det tenderar ändå till att isoleringen på ledningarna blir torra och de blir spruckna. Och för att försöka få bort det så mycket som möjligt så vill jag ju skydda kablaget så mycket som möjligt. Det ska se snyggt ut, men det ska även vara så värmetåligt som möjligt i princip. Det ska inte vara överdrivet, men lite bättre. Och ofta brukar det vara längst in i motorrummet som det blir varmast, eftersom att ja, fläkten, den vispar ju på här, men längre bak blir det ju aldrig lika kallt som där fram, längst fram vid fläkten. Och på min S14, jag hade ju lambda då här uppe, för att jag har ju grenröret på denna sidan. Och det jag märkte var ju att isoleringen, alltså det som är om kablaget då, eller ledningarna, det är ju isolering det här. Och innanför här, det är då vi har kardelerna här inne. Men i alla fall, så på min S14 då, så jag såg inte den när jag köpte den, men efter att jag hade köpt den så såg jag ju att isoleringen var ju helt försvunnen på alla ledningar som gick in till lambda-sonden då. Så att det var bara kardeler kvar. Och det vill man ju inte alls vara med om liksom. Så att skydda så mycket som möjligt. Och absolut ska det se snyggt ut, och det är det jag kommer göra sist. Jag kommer först fokusera på att det ska vara safe. Sen att jag lägger krympslang över det här. Efter det så kommer vi även köra med nätat. De som håller på att bygga med motorel tidigare vet att man kan använda sån här. Jag ska hämta. Finns sån här då. Nät. Och den är ju väldigt trevlig. Finns ju att köpa typ, ja men i princip vad som helst. Mekonomen köpte jag på bland annat. Finns att köpa på Biltema också, vet jag, för det har jag köpt. Det som är problemet med dessa, det är att de är, alltså jag vet inte om någon av er har testat att dra en tändare på den här, men den, ja, det brinner ju upp alltså. Så att jag menar, bara lägga det om kablaget, ingen bra idé. Utan lägg något om först innan man lägger på det här, så är man safe. Sen har jag om att en plan på en grej vi ska göra här med elen runt spridare och så. Jag tror inte att jag kommer hinna med det i denna videon, men antagligen till nästa klipp och avsnitt då av elbyggandet så tänkte jag visa er då vad vi har planerat in. Ja, men det är rätt schysst faktiskt, tror jag. Det kommer bli det. Så att det jag ska göra nu, det är att jag ska koppla tändspolarna då. Det är ju vagspolar som sitter på den här bilen, och det kopplas, det är ju 4 pins i vagkontakten då. Det är korta spolar på den här bilen. Jag tänkte jag kan ha en liten ritning här uppe, så kan ni se själva hur man ska koppla i den. Och så om jag inte minns fel så var det pin 1 och 2 som är jord. Och fördelen med en 2JZ, det är att här nere i toppen så finns det gängning ner direkt i toppen. Så att du behöver inte dra jorden så långt, utan det räcker med att dra ner det här i toppen så får du en bra jord. Så att det tänkte vi göra. Sen ska vi ha vår 12 volt och vi ska ha signal. Jag har påbörjat faktiskt och gjort klart en. Någorlunda i alla fall. Så här kan ni se hur den kommer bli sen när den är klar. Så jag har ju resterande kvar. Så det finns lite att jobba på i alla fall. Så nätet här kommer jag ju lägga sist över. Men något sånt där då. Jag ska skala upp här bak så att jag får på en kabelsko. Jag har lagt en extra krympslang där som jag sedan ska trä över efter att jag klämt, för att skydda kabelskon och all el så mycket som möjligt då. Som jag sa så räckte ju inte härvan till som Matte hade. Och det är ju för att Matte vill ju förbereda för akkusump. Och han vill förbereda, ja men han vill ju dra såklart så han har elektrisk vattenpump. Och sen funderar han ju även på att köra med elservo. Men eftersom att det är lite extra grejer utöver det vanliga så behöver vi helt enkelt skaffa den nya härvan. Och den har jag med mig. Jag kör en liten, vad kallar vi det? Kör någon typ av liten snabbspolning nu då. Så att ni får se när jag kör på hur det går till när man håller på, att ja men det tar tid. Hade jag visat en hel video på elen, alltså det hade ju aldrig gått att slängt ihop på en video. Och det ser ni nu att det kan jag inte nu heller, men en liten snabbspolning på när jag kopplar kan vara kul att se, tänkte jag. Om det är något mer så berättar jag det för er då. Matte kommer väl snart också, så tänkte jag han ska hålla på med sin bakvagn. Och det kommer också bli en vlogg om det. Men det kommer bli en egen vlogg, eller om vi kanske slår ihop den med någon annan. Men det kommer inte hamna med här eftersom att
elen är så pass stor. Det borde tas i en annan vlogg. Det är ju bara för mig att köra igång nu då. Jag har ju mitt lilla bord här med el. Nu tänkte jag kan jag ta av mig lite. Det blev varmt nu. Du är så jävla kall. Jag vet. Jag började innan för jag var så trött. Idag är det lördag och har haft fullt upp med att försöka bygga klart det. Så jag har något att visa er. Så att ni förstår lite hur jag tänkte med själva kupéhärvan. Så jag tänkte jag ska visa er hur det blev. Så här har ni då. Varför är det så? Sen har jag då den. Men fan. Kan inte du filma, Matte, för att den blir så jävla ljus? Som ni såg på videon nyligen så är hon väldigt fokuserad och gör saker, så då kan man knappt prata med henne. Men ja, här har ni resultatet. Ja, först har hon lagt värmetejp under överkablaget, sen har hon lagt krympslang och värmt ner den, och sen efter det så har vi lagt nät då för att få det snyggt, eller man kan säga. Och utöver de här 2 donen då så har vi även dragit lite extra, och det här var väl till takometer. Sen har vi extra utgångar, någon ström och någon GP out eller vad fan det är. Ja, till bränslepump och till din makventil. Och sen här har vi lambdan, för den har dragit sen tidigare inne i bilen, så den drar vi inte ut genom snabbkopplingen, utan den ligger redan förberedd inne i själva kupén. Och spridarna är ju färdigkopplade, och samt spolarna, det är bara att det ska snyggas till då med nät och dra det till själva donet då som ska sitta där. Jag hade beställt fel härva då, så den fick vi igår i fredags, så vi har inte hunnit göra så jävla mycket. Eftersom att vi kan fortfarande använda motelen här ute så fortsätter vi att koppla lite på det. Men sen har vi ju fått koppla ihop det här då invändiga bara igår kväll gjorde man inte sådär. Men typ så något som så här då blir det väl? Det blir snyggt. Eller snyggt. Det är snyggt, men det kommer inte synas för det är invändigt ändå. Ja, men jag tycker ändå det är viktigt för er att se. Vi har haft så himla mycket utöver garaget liksom. Som idag så var vi iväg på Husby Säteri med Dress Up Kings inför träffen och så. Igår var vi och hämtade gastub för vi behöver svetsa på S14. Så att det är ju så himla mycket utöver liksom garaget som händer i våra liv. Ja, det är bara lite ni får se. Ja, detta är ju bara en bråkdel av det vi håller på med. Vi kan inte visa allt, men vi visar det som är intressant typ. Precis. Filma halva min panna. Aha, men då är det bättre att hålla. Min panna. Ja, som sagt, då visar jag elen nu. Och som ni förstår så har vi ju hur mycket som helst att hålla på med framöver. Och vi har funderat lite på hur vi ska göra med kommande vlogg. Och så som det ser ut. Ja, vad säger vi om det? Det var ganska mycket att göra nu framöver då. Vi ska ha gjort väldigt mycket. Om en vecka så kommer det hända lite större grejer. Som kommer märkas och synas av väldigt mycket. Men det innebär också att vi behöver lägga 100% här i garaget. Kommer tyvärr bli så att vi får skjuta på nästa veckas vlogg. Så den kommer om 2 veckor istället. För vi vill inte göra något
halvdant eller vad man ska säga. Nej. Vi vet att det kommer ta sjukt mycket tid nästkommande vecka och att det kommer inte ha tid att både klippa, filma och göra det vi ska. Så vi kommer satsa på bilarna och sen så får ni se helt enkelt vad det är vi har gjort om 2 veckor då. Ja, för att det är ju det liksom, att folk glömmer nog hur mycket, alltså det är ju liksom klippandet som tar väldigt mycket tid. Alltså filma, det är ju ingen konst, men att sitta och klippa och få ihop allting, det tar mer tid än vad man tror. Men det är kul ändå att vi fick möjligheten idag och vi ser härvan och framstegen med elen då på din bil. Vi vill ju få det snyggt, tackat, cleant. Synd bara att den här kupéhärvan inte kommer synas så mycket, den kommer vara i bilen. Men den är fin att titta på ändå. Sen har vi, ingen av oss har väl stressen att bilarna ska rulla, vad heter det? Ett visst datum. Nej, det enda datumet vi har satt, det är väl vår träff då. Mark of Style. 1 juni då. Då ska bilarna vara helt klara. Ja, alltså det är ju kul om de är klara tidigare, men vi vill inte stressa ihop bilar för folk förstår väl själva att stressar man ihop en bil då blir det aldrig bra. Alltså man vill inte klåpa ihop det. Liksom nu när man lagt så mycket tid, energi på båda bilarna så vill vi ändå att det ska bli bra. Förra året så byggde vi ihop min bil då inför Elmia och man vill ju inte se bilen månaden efter typ, för man hade lagt så sjukt mycket tid på den. Ja, vi var helt brända då, kommer jag ihåg. Vi var inte ute i garaget på... Nu fick vi förfrågan igen om vi ville stå på Elmia med teamet. Dock fick vi det ganska sent, så det var väl ingen som nappade på det teamet då. Men vi har en som kommer stå där själv. Det är Fredrik Hellgren. Ja. Med sin Mazda. Så hans bil måste ni verkligen kika på. Ja. Men de andra var väl... Det är ingen som vill stressa ihop det. Nej, det hade varit sjukt roligt att ställa ut. Försöker istället se det som att det finns fler möjligheter och chanser till det. Vi är ju unga. Vi har tid framöver att kunna kanske ställa ut igen, hoppas vi. Ja. Så att, satsar väl på Oslo istället ett år kanske. Ja, jo det hade varit kul ju. Vi har snackat lite om det så... det var roligt att åka Flashy-Morske. Ja. Men nu måste vi hem och redigera så vi kan stänga upp det här imorgon. Ja, klockan är ju 12 nu så att det är en lång tid. Men som sagt, kul att ni tittar och jag hoppas fortfarande att ni fortsätter att stötta oss i det vi håller på med. Och för er som inte vet så har vi en Facebook-sida. Kanske händer att vi kan lägga upp lite teasers där istället, för det är lite lättare. Ja, det tar inte lika lång tid. Ja, Dual MTV heter vi där. Ja, men nu får vi skynda för det är jävligt tid. Okej. Ja, men vi ses om 2 veckor. Bra, hej. Hej.